välkomna till mitt garage. Nu är det återigen del 10 av min Erik Aerox projekt 140 knyck. Meggor. Ja. Och i förra avsnittet så provade jag med blå tufasfjäder. Och han gick ju snabbare faktiskt. Men det var max 133. Så jag är 7 km från att nå målet. Och ja, ni såg att jag tvättade där. Jag körde ju regn för att jag ville absolut få en sista runda. Men ja, luftfilter var helt igentäppt. Så att det var ingen idé att köra då. Han var så jävla skitig också. Men i det här avsnittet blir det omdrevning. Jag ska räkna på vilka drev jag behöver. Jag ska dreva för 140 km i timmen. Och sen ska jag labba lite mer med tändningen. För det här är Stage 6 RT-tändning. Och de fick faktiskt med 2 tändkurvor. Det finns en grön kabel som man kan jorda. Då kan man köra på 3,2 mm förtändning. Och då blir tändkurvan lite flackare. Eller så kör man med 3,6 mm förtändning utan den gröna kabeln jordad. Då får man lite aggressivare kurva. Jag är nyfiken på att se om det blir någon skillnad. Så att jag ska prova att ställa om tändningen igen. Men så är det med 2 takter. Man måste prova sig fram. Och nu när jag driver om så kommer variatorvikterna bli fel igen. För ni som har labbat med variator, ni vet hur jävla svårt det är att få det perfekt. Minsta lilla ändring ändrar vilka vikter man behöver. Så det är mycket labbande. Men ja, börja med drevningen. Så jag ska plocka sär nu, så vi kör igång.
här är de dreven som jag har nu. Och jag ska försöka labba ihop en RF, reduktionsfaktor, tror det kallas. Som får mig till cirka 140 km i timmen. Och jag ska visa er på datorn nu hur jag räknar ut det. Här är ett litet Excel-program som jag har knackat ihop här. Väldigt simpel. Här är ju variatorutväxling när variatorn är inte fullt utväxlad utan då är det lite mer. Men vet, när variator har växlat fullt då är det inte 1:1 utan det är faktiskt lite mer. Ungefär som man har ett större framdrev än bakdrev. Och 1,15 är relativt snäll utväxling. Man skulle kunna köra mer men då måste man ha en perfekt inställd variator. RPM det är ju ungefär vid varvtalet som motorn håller sig vid på full gas. RF reduktionsfaktor och sen hjulomkrets. Och som ni ser nu, om jag varvar 13 800 på RF 99 som jag nu hade och Aerox hjulomkrets på bakhjulet. Det är en teoretisk hastighet på 150 km i timmen. Och skulle han växla ut med här som man kan om man har perfekt inställning, då går det fortare om effekten finns. Jag tror det var typ 1,28 han kan växla till absolut max. Det är 167 km i timmen. Men det kommer det inte vara utan han kommer inte orkat. Så 1,15 är relativt bra där. Så att jag behöver då en RF på 10,6 tror jag. Och det är 140 km i timmen. Och om jag får variatorn växla ut maximalt, då är det 156. Vilket jag inte tror det kommer bli, men det blir i alla fall mer lättdrevat. Så att han orkar mer. Så han kommer ju bli mycket piggare på att få upp framhjulet i luften. Och det tackar vi inte nej till. Men jag ska sitta och räkna lite på vilka drev jag har och se vilka jag kan få, så jag kan få till 10,6. Du har lyckats knåpa ihop några drev här. Och jag hade siktat på RF 10,6. Men jag hade inte drev för att få ungefär där. Det jag hade att välja på var 10,3 eller 11,19. Och jag väljer det senare alternativet, lite mer lätt drevat. Och det roliga är den här och det här lilla drevet, det är faktiskt originalslutväxel till slider. Ni kommer ihåg min MXS-slide jag hade förut. Utväxlingen i slider är på 14 i RF och det är jävligt lätt. Han toppar i 90 med originaldrevningen. Så jag slängde i Aerox originaldrevning och han gjorde 100 direkt. Så har ni sliders så drev om. Det kan nog gå fortare. Men det här är vi som sagt lyckats få ihop nu. Vi ska gå till datorn så ni får se. Så här ser det ut nu. Där är drevningen som kommer bli 11,19. Där är det kladdigt fel där. Så där, så som det kommer bli. Där är dreven jag kommer köra med nu. Med RF 11,19. Och som ni ser där kommer du få en teoretisk hastighet på 133. Men jag får försöka få variatorn att växla ut 100. Då kommer man toppa 148. Så fokusera på utväxlingen så kan vi säkert få honom att gå 140 i alla fall. Så det ska vara 15 där. Lite snällare utveckling som sagt. Så nu monterar vi det, slänger lite olja. Sen ska vi mixa med tändningen. Verkar vara gängtorsk den där. Vi ska se om längre skruv fungerar.
Det vart faktiskt inget bra med längre skruv, så jag ska faktiskt ta bort den här igen och sätta en insatsgänga helicoil. Nu höll han för moment i alla fall. Och för er som undrar, 10 Newtonmeter. Okej, då ska vi se här. Omdrevning. Annan tändpunkt. Jag tror det är 4,5 grams vikt där. Vi ser hur han går.
gick upp. Jag tror för lätta vikter. Det vart ju succé, typ. Kanske inte så hög toppfart som jag velat. Men ni märkte på varven. Han höll sig konstant på cirka 13 800-13 900 varv. Han sjönk inte. Men det problemet jag hade tidigare med tyngre drevning. Så felet var nog för tung drevning helt enkelt. Så lättare vikter så tror jag att han kommer gå mycket, mycket fortare. Men ett problem jag faktiskt fick nu under körningen, det märkte att kopplingen betedde sig väldigt skumt. Jag fick riktigt ketchup-effekt som kom allting. Så nu när jag plockade isär allt så såg jag att kopplingen började glida isär. Skruvarna började gängat upp. Så ja, därför betedde sig så skumt. Sen har jag lite skavmärken där. Skruvarna har begränsat utväxling i variatorn. Så han kunde säkert gått lite fortare. Men ja, kopplingen måste bort igen och jag måste locktajta de här skruvarna rejält nu. Så inte blir lossnar i framtiden och skapar oreda in i variatorn. Det vill vi inte ha. Så jag ska fixa det här. Sen ska jag tyngre vikter, 4,75 gram. Och sen en till testkörning. Så får vi se. Fan vad otur jag fick med polisbilen där. Där jag alltid brukar gasa. Men ja, jag har poliser. Det går ju bra. Ja, det ser inte riktigt ut. Man kan ju se lite mer av skavmärkena. Ja. Har han böjt som man tror? Nej, verkar inte som det. Men skruven har ju tappat lite färg. Ja, stark Loctite. Helt lös. Och det är tyvärr allt som jag hinner med det här avsnittet. Så vill ni fortsätta följa den här resan, kolla nästa avsnitt. Och jag står vid min brukshyper nu av en anledning. Grejen är att jag skulle ha satt igång med det här nu. Men nu har jag fått sån motivation att få upp RT Aeroxen i 140.
Så att jag känner att jag vill avsluta den först. Lägga all fokus på den. Få den klart. Få över 140. Se 140 på hastighetsmätaren. Då är jag nöjd. Då avslutar jag det. Då börjar jag med den här. Men först den. Sen den här. Jag lovar. Jag kommer fixa den här också. Men ja. Vill ni se mer? Se nästa avsnitt. Och stöd mig gärna på Patreon. Följ mig på Instagram. Och hör och häpna. Jag ska börja försöka med TikTok också. Rexy90 tror jag heter där. Ja, sök bara på Rexy så hittar ni förmodligen mig. Och jag är väldigt ny med TikTok. Jag har inte använt det. Jag använder det inte alls till vardags. Utan nu tänker jag bara använda det för att lägga upp lite saker. Så man kan få lite följarskara där också. Men ja. Så vi ses i nästa avsnitt. Hoppas på 140. Ja, jag hoppas på 145. Men allt över 140 accepterar jag godkänt. Så ses i nästa avsnitt. Ha det så bra.